Efter ett drygt års uppehåll så är ett mycket efterlängtat konvent åter i händelsernas centrum. Veckans kalenderkoll tar rygg på Blizzards aktiviteter. Den 8-9 november hålls ett väldigt emotsett BlizzCon. Utöver att avslöja en rad nya spel kommer speltillverkaren Blizzard hålla turneringar i Hearthstone, World of Warcraft och Starcraft 2. I det sistnämnda ska världsmästaren krönas då 16 personer ska göra upp om 1,6 miljoner kronor. Den 11 november får Starcraft 2 en ny map-pool. I och med att nya lädersäsongen drar igång försvinner klassiker som Whirlwind och Acheron Wastes. De här ersätts istället av större kartor med stor inriktning på långa makromatcher, däribland Alter Seam Stronghold.